Kära radiolyssnare, så ska ni vara varmt välkomna till veckans konsert. Vi ska i afton bjuda på något lika storslaget som unikt, nämligen Thornburg Brothers första framträdande i Sverige på 10 år. Vad som frapperar är valet av konsertlokal. Han har blivit erbjuden både Bärvalhallen och konserthuset, men fastnat för den ofta omskrivna puben The Pig and the Rat. Vi befinner oss på det vackra Södermalm i Stockholm, närmare bestämt i Götgatsbacken 3. Här är trångt och gemytligt och en synnerligen blandad publik. Bland annat skymtar jag hovrättsrådet av Bäverhjälm, som i afton delar sitt bord med några damer ur riksdagens utjämningsutskott. Vidare syns påfallande många yngre män som av klädseln att döma tycks idrottsintresserade. Det viftas med vimplar med texten Hammarby och det hela ser mycket käckt och trevligt ut. Men hör, kommer inte Thornburg Bruce intågande redan nu? 10 minuter före utsatt tid. Charmant, lyssna och njut. Det är en stor ära för oss att få uppträda här i Sverige, och särskilt på Söder. Dida inte, lida total! Tack så mycket. Vi ska nu fortsätta med en irländsk kärleksvisa. Oh, man, in my
kära publik, ska vi presentera en old grey gander, en gammal grå gås, som nu ska dansa en reel för er. Kommaljens avsked, kan ni göra det? Kan ni göra det? Ja, men kan ni den då? Alltså, konvaljen, kan ni den? Ja, men hur låter den då? Ja. Diva vi, da diva va. Tack så mycket, tack. Vi ska försöka. Ett, två, det där, jag vet inte.
förbannat. Nej, sluta. Nej. Kapellmästaren, kapellmästaren, ursäkta lilla mig, men vi är några flickor från utjämningsutskottet som slagit vad. Ja. Nu undrar vi så här. Säckpipeblåsan, vad har han egentligen under kilten? Ja, inte vet jag. In Dublin's fair city, where girls are so pretty, I first set my eyes on sweet Molly Malone. As she wheeled her wheelbarrow through streets broad and narrow, crying cockles and muscles, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockles and muscles, alive, alive, oh. She was a fishmonger, but sure that's no wonder, for so were her father and mother before. And they eat wheel the barrow through street broad and narrow, crying cockles and muscles, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockles and muscles, alive, alive, oh. She died of a fever and no one could save her, and that was the end of sweet Molly Malone. But her ghost waves her barrow through streets broad and narrow, crying cockles and muscles, alive, alive, oh, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockles and muscles, alive, alive, oh. And now, another lovely cockatoo. Thank you.
Tyckte ni inte om stycket? Jo, ja, men den var ju så kort. Jag har aldrig hört en sån kort tråd. Just det, ta några långa. Vi i vårt parti kräver längre melodier åt folket. Säga skåningar under råd och sida flaver springer. När det vi läser ponder på läger i skiv och singer. Ringa, ringa, rå, ringa, rå, ringa, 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 rå, som affärmar till Lido. Här stocking spriter modig stajt, här vacker solvagt silver. Här här dag kran och säng i dag vid det bondigt ånders. Ringa, ringa, rå, ringa, rå, ringa, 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 rå, tomma fäder, ditt, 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 mot Sundsvall! Nu spelar ni något tragiskt. Just det! Jävligt ledsamt ska det vara. Okej. Okay. Amazing. Thank you.
Ja, nu känns det lite bättre. Och nu, kära lyssnare, nu väntar den stora finalen och vi tackar för oss och glöm inte nästa veckas radioutsändning på Radio P2 från Musiknytt. Men nu händer något vid dörren. Ett helt sällskap sena gäster tycks nästan tränga sig in, alla klädda i likartade tröjor. Fröken, kan fröken tala om för en enkel kulturjournalist vilka gäster detta är? Djurgårdare ser han väl? Ja, tack. Ja, det är vackert på Djurgården så här års. Hoppsan! Man verkar oense där borta. Angenäng utbryter. Jag påminner om att detta är en direktsänd. Oh, där, ett näsblod. Aj, där, en rak höger. Två mot en. Hammarby har hamnat i parterre. Snälla, akta mikrofonen. Men se, nu ingriper damerna från utjämningskommittén. Matchen vänder? Nej, inte den släden. Där verkar den sista bråkstaken vara ur lokalen. Och där, snubbla inte på stativet där, tack. Kapellmästare, tack snälla ni för en oförglömlig kväll. Om 10 år kanske vi ses igen. Grabbarna som är på ett sjuhelvetens humör. Gnagar i järnkaminen, jävla byt. Håll i hatten, för nu ska ni på stryk. Bajen, Bajen, Bajen Hammarby. Heja Bajen Hammarby. Bajen, Bajen, Bajen Hammarby. Heja Bajen Hammarby. Bajen, den andre fotboll är vår spel. Söder och Hässel, ingen tanke fel.